Välkommen till Petterspelen. Det är här det händer. Det här pojkar blir till män, flickor till kvinnor. Vi har århundradets match. Bara det modigaste av det modigaste har chansen att vinna årets guldklimpspott. Reglerna är enkla. Bli inträffad. Låt spelen börja! I ena hörnet har vi vår oövervinnliga mästare. Han som har vunnit 9 år i raken. Och nu chansen att vinna det 10:e året. Han väger 85 kilo. Han är den smartaste, snyggaste och den vackraste, bästa av oss alla. En stor applåd till den stora ledaren! Och i andra sidan har vi dessa. Låt spelen börja! Där var spelet igång, den stora ledaren har flaggan, han springer med plan. Han kommer till motståndaren, klarar träff, klarar missar! Anders står bara där, den stora ledaren har flaggan. Nej, han behöver göra något, springa över plan in till mål. Så han vunnit det 10:e året i raken. Kan någon stoppa honom? Kan... Jag tror inte det, men vad det Anders gör? Han... Fask! Bull! Bull! Mindre bull! Arrestera den där mannen! Dags för dagstopp, ni!